Hej och välkommen till en ny vlogg. Idag är det fredag och jag befinner mig i Pite. Jag och Jakob får till Pite igår kväll när jag slutade. Så vi har sovit här i natt. Jag har brunnit en sol på mig som ni kanske ser. Men så vi ska fara till Umeå idag. Så därför kändes vi få till Pite igår för att vi bara, åh så fy fan att sitta i bilen i 6 timmar. Alltså, hernau. Så sen får vi tillbaka hit igen på söndag, så stannar vi till tisdag för att jag är ledig. Så, men jag har gjort nya naglar. Sojta. Men alltså, hallå. Ja, vad bra. Men så det jag mest är taggad nu när jag ska till Umeå och shoppa, alltså det jag ska typ ha second hand shoppa, alltså jag ska inte shoppa så mycket mer tänkte jag, för att jag håller på att spara till London, så ja. Men nu måste jag gå in i duschen och börja göra mig i ordning, för sen så ska vi fara. Så jag tänker att vi syns i bilen. Så det är så mycket grejer liksom. Synd att de här var smutsiga, för annars hade man kunnat dem som lock. Men jag vet inte om det kommer att gå bort. Ska jag gå in på det där korset? Du ska bara lite flip in. Och så här, då kommer jag se så här. Ja, exakt. Allting som krävs. Allting. Du, vad är det? Sandra? Nu nej. Sandra. Ja, Sanna, nu vid en gång. Nej, vänta, vad är det här? Du måste vända kameran för att jag måste. Hur gör man det då? Du, nej, alltså du vänder, vänta. Så. På YouTube. Jag heter Agnes, och det är Tindra. Vi har nyss träffat Sandra. Hon har lärt oss om lip fillers. Okej, okay, I can be a recommended version, actually. Jag har Too Faced lip injection. Och kolla, den rekommenderar kolla. Jag på riktigt, för den där är ingen plumping. Kolla på, alltså, på riktigt. Kolla på mig. Kolla på henne. Ja. Checka folk på toa. Så nu känner vi bara att vi checkar ut här, eller hur? Exakt. Nu går jag härifrån. Nu checkar vi, nu checkar vi. Bryt. Stopp. God morgon, nu är jag hissen. Jag har varit i frukosten och druckit juice för att jag är helt uttorkad från igår. Jag filmade inte så mycket igår för att alltså jag hade ju totalt glömt bort att filma igår. Men ja. Så jag tänkte väl mer att jag typ gör det för att fylla upp till idag.
vi har typ precis vaknat. Och ska börja göra mig i ordning för vi ska till Avion. Jag filmade inte som typ inte någonting igår typ, men vi efter att vi hade gått runt på stan lite så eller jag kom fram så åt vi på O'Larry's och sen så då gick vi på stan lite grann. Då hittade jag ett par solglasögon för 30 spänn, ett par blåa, jag kan visa sen. Och ett par ljuslykt och rosa från Home Home och så bara köpte jag tulpaner till Elsa eftersom att vi gick till Elsa och Alex, de har ju flyttat hit. Så då får vi till dem och så beställde vi pizza och drack lite där och sen så får vi till Lisa och förfestade. Och sen så får vi ut och jag tror vi drog ganska samtidigt typ som Elsa och Alex. Vi mötte dem på Donken när vi skulle gå. Och då var typ klockan kanske ett tror jag. Alltså vi får ganska tidigt hem. Ja men så nu är det lördag då och vi ska på stan lite och sen ikväll ska vi se bio med Elsa och Alex klockan 8. Då ska vi se Batman. Så det blir kul. Jag har tagit med mig alldeles för lite kläder. Igår så, det var typ också därför jag inte vloggade igår, men igår när jag skulle göra mig i ordning så var jag inte nöjd. Så då gick jag och Jakob på stan på Gina och sprang in dit och kolla om jag hittade någonting som jag kunde på mig, men det fanns ingenting där heller så jag var skitsur, men sen så var det som bara skitsamma. Man kan ha såna dåliga dagar också. Ja men så jag typ inte med mig någon, alltså någon mer typ vardagskläder, så jag tänkte jag vill typ hitta ett mjukisset som jag kan ha ikväll. Vi ska se bio. För jag har bara jeans med mig och det känns inte så jävla nice att sitta med jeans på bio. Det känns jävligt oskönt så att säga. Gud, nu måste jag komma närmare en spegel här. Sen var jag även på second hand, men jag vet inte om det var för att jag var för hungrig för att jag slarvtittade, men det var ju så jävla stort. Så jag hittade ingenting, men jag var så hungrig så jag bara skakade så här när jag stod där inne och kollade. Jag ska visa vårt hotellrum också, men jag tänkte jag ska plocka upp först för att det ser för jävligt ut här inne. Saker överallt, men ja. Så nu är jag på väg och ska äta, för jag håller på att hungra ihjäl och jag har vaknat, så nu tänker jag nu går jag äta ändå för att jag håller fan på att poddy av hunger helt ärligt. Så nu har jag varit och ätit och nu ska jag gå iväg och så vi kan föra till Avion.
Nu är klockan typ 28, nu ska vi åka till Filmstaden. Nu är vi på väg till Filmstaden, ska möta Alex och Elsa. Och ska vi se Batman. Vi har precis kommit från film och den var så bra. Men nu ska vi gå till Donken och äta för vi är hungriga, så det ska vi göra nu. Nu är vi på väg från Donken till hotellet och nu ska vi väl typ gå och lägga oss. För jag har utcheckning klockan 11. Så det blir en tidig kväll. Eller klockan är typ dock till 12 då, men ja. Du ska gå där. God morgon, idag är det söndag och klockan är 10:30 typ strax. Och vi ska är på väg ner och ska äta lite frukost. Sen ska vi checka ut härifrån. Tack. Så vi ska bara äta och sen ska vi gå upp igen, packa och sen ska vi dra och åka till Pite. Jag är lite kluven om jag ska avsluta vloggen nu och fortsätta sen, alltså direkt till börja filma nytt, eftersom ja, jag vet inte hur jag ska. Vi får se, men nu går vi ner och äter lite frukost. Är du färdig? Nu är vi på frukosten, jag har tagit lite yoghurt och macka och så också ingefärs och ett ägg. Ja, vi ska ju då som sagt vara hem idag. Det blir lite, men jag vet inte riktigt vad vi ska göra. Nu ska jag ta mig till ungefär shot. Oj, oj, oj. Alltså jag börjar tycka typ att såhär, äverost är gott. Äverost är gott. Typ såhär förr, när vi bodde hos sina föräldrar, då tyckte jag inte om den där starkosten, för sån hade mamma mot också, och det var ut. Men nu kan jag typ, nu tycker jag det var gott. Jag tycker typ att det är godare med den än den vi är hemma där av ner. Tycker du inte då? Nej. Du. Ja, vad är det lust? Hatar.
Jag tror jag börjar bli vuxen när jag tycker om ädelost. Ja. Ska vi börja packa ihop här då? Ja, men det jag försökte säga var i alla fall, jag vet inte om jag typ ska avsluta bloggen nu, alltså så att det här blir som bara typ Umeå-blogg, och sen så påbörja en ny, alltså nu direkt jag har avslutat liksom, då jag ska vara i Pite ända fram till tisdag, tänkte jag så här, alltså någon, för jag sa i alla fall att jag vill åka om det är fint väder nu då, åka med spark på isen. Och så ska vi även förbi Emmy för att jag ska färga hennes hår och klippa henne och så mysa lite med Leo. Så jag tänker att jag kommer ju inte bara åka till Peter och ligga i sängen i alla fall. Så det var alltså. Så ja. Men alltså undrar om jag typ gör det. Jag tror typ att jag avslutar vloggen nu och lägger ut en till. Två är bättre än en, tänker jag. Jag vet typ inte om den här varit så bra som jag hade tänkt mig, för att jag, till exempel på fredagen, nada har jag filmat liksom, mitt allt bara, ja vi är ute och äter lunch på Larry, sen bara, ja nu är vi på Rex här. Alltså det är så här, jag är inte alls varit en bra vloggare i helg, tycker jag. Absolut inte. Så jag tänkte att jag får väl gott göra med min nästa video då, tänker jag. Men jävla fucking, kan den gå upp då? Alltså, fantan. Alltså de här sitter så jävla hårt för att jag får fan psykos alltså. Vad är det här för jävla? Oh. Så tänkte jag att jag kan visa er när jag kommer hem typ vad jag köpt. Men jag kan börja med att visa det här setet. Och så har jag köpt bara ett runt linne. Men det här setet köpte jag på Gina. Och byxorna har jag i medium. Och. Den här linnet är S och den här tröjan har jag XLL. För att jag ville att den skulle vara stor. Jag kan fan inte ha tight på mig när jag har mjukis. Så ska det vara big. Alltså vänta, jag har filmat i 2 minuter och jag har inte fått upp den här jävla fittdosan. Alltså. Men alltså är det ett skämt eller? Nu jävlar yes. Ja, men i alla fall. Så nu, ja, planen är väl nu att vi ska börja, jag kommer i duschen nu. Och att vi ska packa ihop och kika ut härifrån. Men jag tänker att jag avslutar vloggen nu. Jag säger hejdå och tack för att ni har tittat, även fast jag inte gjorde den så här bra som jag hade tänkt att jag skulle göra. För jag tänkte så här, åh jag ska filma allt, ska vara så himla duktig, filma. Absolut inte gumman, du sög verkligen. Men, ja, nu ska jag börja packa, jag tänker, ja. Men som sagt, tack för att ni tittade, så syns vi typ nu på en gång då i nästa video. Eller lägg ut den här innan då, men vi syns alla om bara typ en dag snackar om. För jag tänker jag börjar vlogga nu och så avslutar jag den på tisdag när vi far hem.